Så, välkomna till del 6 av Operation Gettysburg, Nattänglar. Och bonus om ni förstår den referensen. Den ryska staben är i upplösningstillstånd. De hade räknat med att anfallet skulle lyckas och fruktar nu att behöva rapportera faktum inför Putin. I Abkhazien verkar den ryska marionettregimen räkna med en invasion och förbereder enligt uppgift planer att mobilisera tusentals georgier mot sina egna landsmän. Samtidigt verkar man rusa förstärkningar till frontlinjen. Av det skälet är vår avsikt att fortsätta sätta press på Abkhazien, vilket kommer genomföras med ett nattanfall. Fyra måltavlor ska anfallas samtidigt för att tvinga utbrytarrepubliken till förhandlingsbordet. Detta kommer att ske under natten. Det är gott ljus från månen och inte alltför mycket moln. Så vanlig navigering är bildförstärkare inte nödvändigt. Det finns två saker som binder Abkhazien till rysk kontroll. Det första är den rysslojala ledaren, kodnamn Jefferson, som styr området med en järnhand med Moskvas direkta stöd. Det andra är den ryska militära närvaron. Enfields mål är att ta bort kodnamn Jefferson från schackbrädet med ett riktat anfall. Vi vet att Jefferson befinner sig i en sjöstuga i staden Sukumi. Ni ska döda honom och den del av hans stab som just nu planerar armémobilisering. Kan vi stoppa en lokal mobilisering i området kommer vi kunna gå rakt in och ta tillbaka området utan större strider. Er sekundära måltavla är en MI8 HIP som bär en överste från de ryska styrkorna, kodnamn Johnston, som ska delta i mötet. Skjut ner hans helikopter om ni påträffar den. Brytpunkt 3 är målpunkt. På grund av den långa flygningen så kommer ni enbart bära ett fåtal bomber eller attackraketer per flygplan för att premiera manöverbarhet. Ni får inte ladda andra vapen på flygplanet. UC Flight kommer ansvara för att rensa området på fientligt luftvärn. Och som ni ser, ni kommer flyga till staden Sukumi som ligger mellan flygfälten Gudara och flygfältet Sukumi Babushara. Området har åtminstone tre stycken SA-6-or, så ni bör invänta att OC rensar området innan ni går in i det. Förutom att slå ut chefen tänkte vi neutralisera fiendens möjligheter till att basera flyg i området. Vi avser att slå ut startbanorna på de båda flygfälten i området, varpå vi kommer slå ut de parkerade flygplanen med andra metoder som ni inte behöver veta nu. Eftersom Springfield 2 utgår idag så kommer vi först att anfalla flygbasen Sukumi, landa, ladda om och sen så, eller förlåt, tvärtom. Vi kommer först att anfalla flygbasen Gudara, Viggenplan. Sen kommer vi landa, ladda om och sen kommer vi att anfalla flygbasen Sukumi. Alltså vi anfaller Gudara vid brytpunkt 3 först. Sen så landar vi, laddar om och brytpunkt 4 anfalldes under andra angreppet. På grund av snabbt ändrade väderförhållanden har vi inte någon QFE, men UC Flight kommer ansvara för att rensa området på fientligt luftvärn. Här ser vi då målområdet. Beroende på hur det går så kanske vi kan låta ettan och tvåan fälla vapen över Gudara och trean fälla över Sukumi, men vi får se. Jag vill hellre köra två vändor så att vi får bombanfallet korrekt. Uppdrag 6 för Chevy. Fienden verkar ha nått framsteg i att reparera Nalchik för flygoperationer. Deras nästa steg är att förstärka luftvärnet på plats och öppna området för att återigen operera stridsflyg och stridsledning därifrån. Detta vill vi givetvis förhindra. Av det skälet så kommer Chevy Flight att genomskjuta de förstärkningar som kommer skickas från Anapa till Nalchik. Vi bedömer att den bästa möjligheten att slå till mot fienden är när de befinner sig mellan Nalchik och Millenarle Vodny. Se fiendens flygvärd på kartan. Målet är 4 IL-76 och 2 A-50 Mainstay. Vi bedömer att upp till 6 stycken MiG-31 från Sochi eskorterar fraktflygplanen. Brytpunkt 1 är Nalchik. Brytpunkt 2 är mellan Nalchik och Makeup. Brytpunkt 3 är Makeup. Undvik att flyga nära fiendens flygplatser. Använd brytpunkterna med som hänvisning om vart fienden kan befinna sig. Och här har vi då färdvägen. Som sagt,
det blir antagligen bäst för er att försöka genskjuta dem något slags mellan makeup och mineralande vodny, för då har ni i princip dels rak flygväg och ni kommer ungefär rakt på. Radiokanaler, ingenting har ändrats. Cobaletti, ni startar och landar bana 07 precis som vanligt. Och jag öppnar nu fältet för frågor. Japp, men då sätter vi igång. Shooter, tack så här. En av mina hobbys kan du i och för sig... Cobaletti traffic, en till lejlet. En av mina hobbys kan du i alla fall gissa... Tack vare mitt call sign. Är du liksom en vapennörd? Kan du allting om vapen? Någonting däråt, ja. Jag sysslar med sportskytte. Så det var där som Gripen News på Twitter föreslog call sign shooter. Och det vann, vilket jag var väldigt tacksam för. För när jag började flyga DCS så fanns inte ens en sekund. Jag vill ändå att call sign som någon annan hade valt. När började du spela? 2018 tror jag, jag började med det sättet. Okej, okay, jag kommer köra full brännare fram till dess att jag ligger på kursen mot brytpunkten. Och sen så kommer jag gå över till max läck så fort som jag ligger rakt på den kursen. Shooter bränner på. Cobaletti traffic, Springfield flight airborne. Shooter max läkt, gå ner på 100 meters höjd. Vi har en avdelning i UC Flight rakt för över som är på väg tillbaka från sitt anfall. Det är alltså eget flyg, ni ser upp, jag repeterar eget flyg i luften. Ja, 38 år. Kolla bränslenivån. Yes, bränsle är okej. Okay. Ja, men det ligger på 100% för mig. Gör det där för er också. Då har jag. Ja. Jag kurskorrigerar höger några grader. Shooter bryter in mot brytpunkt 3, full fart nu. Tio, nio, åtta, sju, sex, fem. 4, 3, 2, 1, Weaver, full gas, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Moses, full gas. Ska vi ligga på full gas hela vägen? Ska vi ta ett sophål? Jag tänker ligga på full gas i alla fall. Det är bara ungefär 35 nautiska till målet. Okej. Ni får göra som ni vill, så länge ni vidhåller separation. Osäkra vapnen för tidigt bara, därför att ni vill behålla siktlinjen till indikatorn så att ni har korrekt höjd. Shuro har visuellt på startbanan. Fart. Shure, fältlast på väg ut. Ja, Weaver, fältlast. Den ser bra effekt. Shure bedömer god verkan i målet. Vi återvänder till Taisi och laddar om. Brytpunkt L. Jag ligger precis bakom dig. Tack för varningen. Sorry, jag tänker mig på. Kör ut till att hålla sig vänster. Där fick jag huvudvarning för soppan också. Traffic Springfield flight tar banan. Kommer du efter traffic, kör 22 här av aktiv banan. Jag lägger med en extremt lugn sväng tills att det ligger rakt mot brytpunkt 4. Och håll koll på kullen här framme. Vi har en kulle precis rakt framför oss. Vi är inte in i den där bussen.
23-1, testa till bana 07. Kör max direkt, väg mot brutpunkt 4. Höjd ungefär, kommer gå ner till 200 meter. Målet är nu min klockan. Målet är nu min klockan 9. Jag ser målet min klockan 9. Jag kommer gå runt och ställa från stumsidan. Ja, någon åkte på sina egna bomber där över målet ser ut som. Kör du fällas, bomber iväg. Kör du på väg hem, kommer lätt in. Boses, fältlast, RTB. God verkan i målet. Jag fick bra träffar på målet, men jag sprängde mig själv, så det var ju roligt. Jo, jag såg det. Du... Det blev en fin fackla där över målet för att kunna. Moses, sätt full kurs på L-mål, så drar vi hem. Uppfattat. Jag vet inte landningsstället den här gången bara. Okej. Okay. Är du på finalen? Japp, jag är nästan nere.
kör taxa till plattan, skadat däck.